Gärna. Ja. Nej, det är damm. Oj, förlåt. Röder är det där ganska bra ändå. Ja. Ja, du ligger ju inte på tak i alla fall. Ja, men vad fan, det finns ju liksom inga vägar. Man kör ner trästaketa. Oh! Lugn, bara lugn. Har väl det här? Ja, blunda. Det är inte du som behöver locka bilen. Nej. Så. Okej.